I den här genomgången så ska vi ha uppgiften. Bilden visar de linjer som har ekvationen y är lika med 2x plus 3. Det ser vi ju det, den här röda är y är lika med 2x plus 3. Och y är lika med 2x minus 1. Och det är ju då den blåa som vi har uppritad här. Vilken lösning har ekvationssystemet? Och då har vi skrivit ekvationssystemet i boken så här. Y är lika med 2x plus 3, det är ju den ena linjen. Och y är lika med 2x minus 1. Och sen en klammer för det visar med ekvationssystem. Och har du glömt det här med ekvationssystem, gå då in på dallesmatte.se och kolla genomgång på det här. Men för att hitta en lösning till det här ekvationssystemet, då är det ju skärningspunkten vi är ute efter. Skärningspunkt mellan linjerna, och en skärningspunkt har ju ett x-värde och ett y-värde. Och om vi tittar på de här linjerna, då ser vi att vi får ingen skärningspunkt. De kommer aldrig någonsin mötas, de kommer aldrig gå och mötas här. Och varför inte det? Nej, det är för att k-värdet här. Vi har ju att k är ju alltid framför x-et, det vill säga k är en tvåa, och k på den andra linjen är också en tvåa. Det vill säga lutningen är densamma på de här två linjerna. Och är lutningen densamma kommer de aldrig någonsin mötas, och vi kommer aldrig få någon skärningspunkt. Det vill säga det saknas lösning till det här ekvationssystemet. När k-värdet på två linjer är lika och då har, de är parallella med varandra, tänkt ett järnvägsspår, och vi får då ingen skärningspunkt.